I dette krig. I dette krig. For hvem gjør de sine liv? Møt magien en sensommerkveld på fjellet. Musikkspillet Elden på Røros skildrer de nådeløse månedene hvor de svenske karolinerne mislykkes i sitt angrep på Norge og blir offre for Vinterviddas ubarmhjertige raseri. Kalle, stanna nu, bli her hos meg. Hva har du i kriget at gjøre? Jeg forlorer. Slagfältet nära Poltava. Jag vill inte se dig som jag har sett han. Död utan grav i ett främmande land. Det var dog inte mig. Det kan jag tryggt säga. Jag lever än. Mitt liv har just börjat. Ja, har jag hamnat rätt? Infanteriregimentet Jämtland. Jag över här. Lut jag är till kroppen. Jag är hungrig och trött. Men musikspillet Elden är inte bara historiens gru. Elden är historien om urokkelig kärlighet, tro och tvil, drömmar och hopp om ett bättre liv, en bättre världen. Trött jag är i sinnet. Trött på all krig. Alla gamla minnen tar jag fram i den natt. Nord-Europas mest spektakulære scenerom. 10.000 kvadratmeter stort. Slegghaugen ved verdenskulturarven Røros danner en utrolig ramme for forestillingen. Sterkere enn dette kan krigens gru neppe framstilles enn i denne flammende fredsappellen. Årene fra 1700 til 1721 er stenket med blod. Den store nordiske krigen knuser framtidshåpet for Ellen. Men hun bærer en L i sitt hjerte. Brinner en eld.
jag kanske långt där ute i fjärran. Niklas, kan du ej se det och känna hur det bär. Det brinner en eld jag kan se långt ut i fjärran ett ställe. Nu kommer det närmare. Niklas, kom och